HVTV presenteras av Invid, Intersport, Nybergs bil och Jönköpings Energi. Det här är ingen stark sida hos mig, så att det blir ett spännande uppdrag. Brukar du rita? Nej, det var väl bilden i skolan som senast jag ritade något, känns som. Så att få lite flashbacks från hur illa det kommer att se ut, känns som. Vad hade du för betyg i bild, kommer du ihåg det? Jag fick godkänt i alla fall. Jag siktade inte på så mycket högre än godkänt heller. Så att, nej. Får se hur det går. Varsågod, sätt igång. Tack så mycket. Det är så penna. Vad börjar du med nu då? Jag tror att det blir ögon först här. Jag måste tänka lite. Men gillar du konst annars eller? Nej, det är väl inte riktigt min grej faktiskt. Det är bara sport i mitt liv. Men vad har du på väggarna hemma då? Stör mig inte här. Man har väl någon tavla och sånt där. Men det är väl ingen konst liksom. Om du får liksom gissa någon i laget som är duktig på det här. Svårt faktiskt. Känns som att Mattsson är... Han känns bara bra på det mesta han gör liksom. Och så är han ju lite äldre än vad många är. Så att det kan vara det som... Ja, men jag tror på Mattsson faktiskt. Ja. Vad händer nu, Foppa? Berätta. Skägget. Det spretiga, otäta skägget som kommer fram här. Det var lite prickar just nu. Nästan så att... Det börjar se ut som någonting. Det ser inte speciellt trevligt ut. Men... En panna ska komma här. Lite hår också. Ska man ha hals eller? Nej. Det kör på va. Det är ju liksom... Jävla fet hals. Eller haka. Skägget är viktigt va? Ja. Täcker ut lite yta också. Vem har bäst skäggväxt? Är det du eller Måns? Det tror jag nog alla kan vara överens om, att mitt usla skägg är nästan trippelt så bra som Måns ännu sämre skägg. Så att, men han sparade ihop en jävla bra i slutspelet förra säsongen. Ja. Man såg ju några strån då i alla fall. Så det får man väl vara nöjd med om man är Måns. Det ser ut som att jag har väldigt mycket skägg, men önsketänk. Ja, börjar vi närma oss finalen här nu, Foppa? Ja, nu börjar jag ska håret på här bara. Fan, det vart inte så illa som jag trodde ändå. Är du klar?
Du måste signa den också. Ja, det blir väl det bästa med den här. Så får du visa upp den här. Snyggt, är du nöjd? Ja. Jag tror ändå man skulle kunna gissa att det är jag, i alla fall. Nöjd kommer man nog inte kunna vara när man inte kan rita, men relativt. Allt är relativt, så att... Bra jobbat, pappa. Tack så mycket. Kanske blir en Picasso, right? Nej, du. Men det var ett bra försök.